Hejsan. September månad. Redan, kan man ju tycka. Vi har ett väldigt vackert moodboard på Skaparlusten för september. Jag flikar in en liten bild på det. Ett moodboard ska ju inspirera. Ibland krävs det lite mer utmaning om man inte tycker om till exempel färgerna. Men det är nyttigt att testa lite olika saker. Så färgerna i moodboardet är en sak som inspirerar. Sen är det ju struktur. Och vad är det på bilderna? Och sen kanske just du ser någonting som ingen annan ser. Så det är fri tolkning av september månads moodboard som gäller. Jag använder en stor kortlek till vissa av mina art journal-sidor. Detta är några som vi gjorde 2020 och lite 2021 också. Jag har redan täckt min sida med vit gesso. Färgerna som jag tänker använda mig av, det är Dina Wakely. Och det är rött, gult och orange. De färgerna som jag ser i moodboarden. Jag tänker använda en liten roller eller brayer. Man kan ju använda svamp, fingrar, penslar, precis som man vill. Jag gör så att jag sätter det på sån här snabbinspelning. Vissa moment. Och sen bryter jag och så pratar jag lite. Och så fortsätter vi så. Så då börjar jag. Tar jag min fön från Tim Holtz och så torkar jag detta. Eftersom jag ska sätta dit fler färger så vill jag inte att de ska blanda sig. Så precis använde jag vit gesso och den här från Liquitex är väldigt tunn och jag vill liksom att det mesta ska synas, men jag kanske vill dölja viss, kanske tycker det blir lite för rött där uppe. Jag ska inte täcka det helt. Jag tänker använda tre stämplar. När man säger att man ska stämpla och man håller på med art journal så ska de egentligen inte synas särskilt bra. Så inget block och sen så kan man liksom bara trycka ner lite nätt. Så
Det syns inte någonting. Det var kanske lite överdrivet. Men sådär någonting. Som man liksom bara anar. Och så kan man sätta den på snedden lite så. Det är bara för att det ska hända någonting i bakgrunden. Tror jag räcker. Sen har jag den här. Jag tycker om de här mönstren. Men nu blir den ju rätt svart. Om jag väljer och trycka jättemycket. Så jag gör bara så där lite nett. Ser någonting. Tänkte jag med denna att jag ska vi se, jag rollar på lite gesso på den. Nu är den här väldigt tunn. Vi får se om det funkar. Ser vi inte om det fungerar. Så ja. Fint. Den blev lite för skarp, tycker jag. Nu är det viktigt att man tvättar av stämpeln först innan man gör någonting annat. Tim Holtz har kommit ut med lite nya stenciler och bland annat den här Z51 Mini. Den och så cirklar. Och cirklar är ju alltid bra. Så jag tänkte, det kan jag väl ta. Och så har jag Fina Bärs Modeling Paste. Så vi ser här. Vi tar lite sådär. Likadant här, man behöver inte ta över hela, utan man tar lite här och var. Moodboarden var det en fjäril. Och sen var det ju cirklar. Jag har ju cirklar här. Men tänkte man kunde de där färgburkarna. Så antingen om jag, och så tänkte jag måla dem. För
Fjärilen på mordbanan var gul, men jag tycker denna här är så fin. Och det är en 2 inch. Ska vi se här, det är en och en fjärdedel, så vi tar väl en här. Sen så tar jag 1 3/4 delar, lite större alltså. Jag tycker om att sätta min text upp och ner, så att man liksom inte distraheras av vad det står. Jag tog Festive Berries Distress på den. Ska vi ta gul på den. Jag vill ha lite skugga runt om. Inte mycket, bara lite, så jag tar lite black soot. Nu är det lika bra jag limmar ner dem innan jag ångrar mig. Och jag har bokbindarlim i en annan flaska som jag tycker är bra. Det ser lite sådär ut, så jag tänkte om jag sätter glitter. Jag har guld och jag har rött. Så tänkte jag om jag tar decoupagelim och så kan jag strö glitter där i, där jag vill ha det. Lite distress runt om fjärilen också.
är jag nästan klar med min sida. Tänkte jag ville ha någon text. Och jag har Small Talk från Tim Holtz. Och när man tittade i moodboarden så var där ett citat. Och sen lite längre bort på en gul bild så var det nästan. Jag tror inte det stod start utan det stod nu begin eller någonting sånt där. Men jag tycker att den tror jag väl är nästan start each day. Där tar vi den. Start each day. Sätter vi där. With a grateful heart. Så. Nu är jag klar med min sida. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!